Hej och välkommen tillbaka. Jag tänkte vi tar och prata lite grann om plugins till WordPress. Det finns massvis med plugins till WordPress så det kan definitivt vara värt att hålla lite koll på vad det finns för plugins till WordPress och ungefär vad det finns för bra plugins. Vi tutar igång. Det finns plugins som mer eller mindre är viktiga. Saker och ting som man borde verkligen använda sig av. Det finns plugins som alla WordPress-sajter borde köra, eller de flesta gör det också. Det finns jättemycket plugins till WordPress. Ett plugin har vi ju för att kunna utöka eller ändra funktionaliteten i WordPress, och det finns naturligtvis många olika sätt att göra det där på. Det finns i dagsläget, eller för några dagar sedan i alla fall, så fanns det 54 810 plugins. Antalet ökar varenda dag, så i dagsläget så har vi nog snart varvat 55 000 sträcket också, tror jag. Det finns massvis med plugins till WordPress och det kommer nya hela tiden. Alla utav de här pluginsen uppdateras inte, ska nämnas. Utav de här 55 000 pluginsen som finns så kanske det är, vad ska vi säga, 20 000 som är aktivt uppdaterade, så att säga. 20 000 plugins som faktiskt någon sitter och ger lite kärlek då och då. Sen finns det en drös plugins som ingen har gjort någonting med på flera år. Men det finns många plugins, och de flesta utav dem, när du söker på plugins så kommer du få upp en lista på hur, vad ska man säga, populära plugins är. Och där kommer den att sortera på hur populärt är ett plugin. Så du kommer att få upp de bättre av dem längst upp, så att säga. Man kan säga som så att, jag ska inte säga vad du än vill ha, men i princip vad du vill ha för någonting, så finns det någon som har gjort ett plugin för det här. Såvida det inte är någon extremt exotisk idé du har på ett plugin, så finns det någon som har gjort ett plugin för det här. Så det kan vara bra att veta att nästan vad du än söker så finns det en plugg för det där. Det är någon som har gjort en plugg och den är färdig liksom. Jag tänkte vi skulle ta en liten snabb genomgång på olika pluggar som finns och lite grann vad man kan göra med dem. Lite innehållspluggar. WP Greetbox, jättepraktisk sajt. Du kan låta WP Greetbox generera lite saker i bakgrunden som gör att om du kommer från något socialt nätverk så får du underlätta för det sociala nätverket att kunna infoga text och infoga länkar och sånt där på ett snyggt sätt. Popularity Contest håller lite koll på vilka sidor, vilka poster är det som folk mest besöker. PollDaddy, om du ska göra en undersökning. Post Ratings, om du vill kolla hur populär är olika poster som du har skrivit. Så har du en plugin för det där. Pluginet för att ta en klunk vatten fick jag lösa alldeles själv. Media plugins. Next Gen Gallery. Det finns massvis med olika gallerier för WordPress. Och naturligtvis finns det exempelvis Next Gen Gallery. Väldigt snyggt galleri. Fancybox. När du infogar bilder på en WordPress-sajt som standard så ser ju bilden ut som, ja, du vet, en bild. Men det finns ju massa olika sätt du kan använda dig av för att snygga till hur bilden ska presenteras. Fancybox är ett sånt exempel du kan använda dig av för att få en lite snyggare effekt runt bilder. Nu för tiden länkas och hanteras det automatiskt, men jag vill ändå nämna WP YouTube Player som gör det ganska enkelt att infoga YouTube-videos på en sida. Nu för tiden, om du vill ha en YouTube-video på en sida, så är det faktiskt inte krångligare än att bara du kopierar länken till videon och så pastar du in den på en egen rad. Då kommer WordPress att hitta vilken video du menar, och den kommer helt enkelt att infoga den i ditt inlägg på ett snyggt sätt. Så du behöver inte tänka någonting, du bara tar och kopierar länken till filmen och pastar in länken rakt i posten eller pagen för den delen också, så blir det bra liksom. Så man behöver inte göra någonting direkt för att det där ska funka fint.
Vad det gäller administrationen av sidan så finns det en hel del administrativa plugins vi kan använda också. Jag vill slå ett enormt slag för pluginet WPDB Backup. Det finns naturligtvis alla möjligheter i världen att skjuta sig i foten när man gör en WordPress-sida. Så att ha möjligheten att rulla tillbaka lite grann, den är superbra. När det gäller WordPress, precis som de flesta andra system som man använder sig av, så är backupen tokviktig. När ni driftar en sajt åt någon, när det är någon annan som ska ha sidan, om det är en egen sajt, så låt det brinna. Det är ingen som blir sur mer än du liksom. Men om du har en klient som har en sajt hos er och någonting knakar, då kommer klienten höra av sig till dig, och det är klienten som förväntar sig att du löser det här fort också och minst lika bra som det var före. Backupper, kära du, det är jätteviktigt. Och då finns det två grejer du vill backuppa. Du vill göra en databasbackup och du vill göra en filbackup. Framför allt så vill du att det här ska ske automatiskt. Du vill inte komma ihåg, ja just det, ja, nu klockan, oj, då skulle jag ha gjort backup för en timme sedan här. Du vill ha det där automatiskt. Du vill inte kunna tänka på, eller du ska inte behöva tänka på att göra backupperna. Det där måste ske automatiskt. För när någonting är automatiskt, då är det bra. Så, automatiskt vill du kunna göra backupper, och då är det backupper på dina databaser, eller den databasen som du har din WordPress på, och du vill kunna göra backup på filerna. Så två grejer, och gör det, ja, hur ofta du ska göra det är omöjligt att säga, men någon gång i veckan kanske, vad vet jag, hugg till med något. Värsta fallet om det är extremt lite som händer på sajten någon gång i månaden, men att du har i alla fall backupper, att du har en räddningsplanka, det är viktigt. Ett annat administrativt plugin som är bra att ha, Maintenance Mod. Om det är som så att du gör om sajten, eller du bygger sajten, du gör någonting seriöst liksom, du vill inte att folk ska komma dit helt enkelt. I sådana fall så kan jag rekommendera en plugin som heter Maintenance Mod. Maintenance Mod försätter helt enkelt sajten i viloläge. Om du är inte inloggad som admin så kommer du inte in på sidan. Det är någon som håller på att jobba med den helt enkelt. En plugin som heter Google Analytics for WordPress. Ett bra plugin som gör att Google Analytics och WordPress får en koppling sinsemellan, vilket gör att du på ett lättare och bättre sätt kan hantera integrationen mellan just WordPress och Google Analytics. Mer grejer, spamhantering. Spam är ett problem, och problemet blir inte mindre av att du tillåter kommentarer på din WordPress-drivna sida. Men du vill ju normalt sett ha kommentarer på det du har skrivit. Du vill veta om det du har gjort är bra eller dåligt. Du vill ha idéer och så vidare och så vidare. Du vill väcka engagemang för det mesta. Och för att kunna göra det där så är det bra att kunna tillåta just kommentarer. Det finns några sätt du kan göra för att minska mängden spam. Du kan med en liten inställning i WordPress säga till att när det kommer en kommentar så ska du som administratör godkänna eller kasta den här kommentaren. Det är ett jättebra sätt att liksom hålla koll på spamkommentarerna. Sen finns det massvis med bra plugins som hanterar det här med kommentarer. Exempelvis Akismet, som du får med från början när du installerar WordPress. Den sopar tok mycket. Den är jättebra. Och sen så finns det många andra plugins också. Captcha-plugins av olika slag som vi kan använda ihop med WordPress, som gör att hanteringen av spam blir så mycket lättare att göra. Sen har vi olika pluggar för sociala nätverk, naturligtvis. Det finns massvis av dem. Hur de funkar är rätt bra att överlåta till någon som ansvarar för just den här hanteringen. För
hur sociala nätverk funkar, i alla fall de har flera av dem, ändras ofta. Så det är rätt bra att låta någon annan göra det där. Om du exempelvis tar Facebook, så ändrar Facebook hur kontakten med Facebook sker ganska ofta. Samma sak gäller Twitter och Instagram såklart också. Men exempelvis pluggen Livestream visar saker och ting som händer på dina olika sociala nätverk. Twitter Tools är ett sätt du kan använda för att integrera Twitter mellan din WordPress-sajt och Twitter, hör och häpna. Facebook Connect, som namnet antyder, så är det då sociala nätverket Facebook som vi knyter ihop med sajten och så vidare och så vidare. Så det finns massa olika plugins som vi kan använda oss av för att till exempel koppla ihop sociala nätverk med våran sajt. Det här var bara, vad var det vi sa? Det fanns typ 55 000 fria plugins på WordPress.com, eller förlåt, på WordPress.org. Det finns jättemycket plugins och det här är naturligtvis ingen komplett lista. Jag tror att den här föreläsningen skulle bli 3 dagar lång om jag hade gått igenom alla plugins. Där är några stycken bara. Sen finns det 54 980 stycken till. Men det här är några utav pluginsen som finns i alla fall. Några som kan vara bra att känna till i alla fall. Tack för mig så länge.